min största dröm som jag haft när jag var liten, så betyder det verkligen jättemycket. Det syns nog på mig att jag älskar att stå på scenen och sjunga. Slutmålet är nära för våra svenska stjärnor. MGP Nordic 2008 på lördag klockan 20 i ettan. Välkomna till debatt. Vi har haft hemlösa uteliggare i många år i Sverige nu. Och det har debatterats förr. Men hur ser det ut idag? Har vi vant oss vid att de finns? Och vilka är hemlösa idag egentligen i Sverige? Bianca är en 18-årig ensamstående mamma med en liten baby. Så här lät det när hon ringde socialen i Stockholm nu i veckan. Vi har ingenstans att ta vägen från och med imorgon. Och då förstår jag inte, alltså, om någon människa är bra, tar hand om sitt barn och kan ta hand om sig själv, varför de inte ska få hjälp lika mycket som alla andra. Jag har ingenstans att bo imorgon. Ja, alltså, jag pratade med min chef om det här igår igen. Alltså, vi har ingenstans om du kan bo. Socialens svar i praktiken är alltså, vi är ingen bostadsförmedling. De nya hemlösa i Sverige, det är unga, fattiga människor. Men när man har små barn, är det då värdigt i ett modernt civiliserat samhälle att budskapet från samhället är fixa det själv? Bianca Forsberg och barnet är med oss i kvällens debatt. Men först ett helt annat ämne, Axel. Ja, vi ska snacka om barnövervakning. För nu kan man köpa jackor med inmonterade GPS-sändare i, så att ungarna inte tar ett steg ifrån utan att föräldrarna vet var de är. Och enligt en omröstning kan det här bli populärt. 68% på aftonbladet.se vill göra sina ungar till GPS-barn. Vad säger du om det, Janne? Ja, säger jag om det. Jag har ju tre barn. Alltså det, man kan väl känna att äntligen kan man hålla koll på dem 24 timmar om dygnet. Eller så tänker man väl också att ja, är inte detta bara att tillfredsställa fullständigt maniska föräldrars kontrollbehov? Alltså det, man undrar, det är någonting nytt alltså. Men får jag fråga dig, Anneli Arrefelt? Ja, en sån där skulle vara väl använd hemma hos mig på olika sätt. Inte behöver man ha kontrollera barnen då på det sättet? Allting man gör med barn är ju med barn. Man gör en överenskommelse. Men just GPSen, då är det ju inte, behöver du inte vara närvarande ens. Jag måste väl vara där och ge barnen GPSen innan de går ut. Och man, ja, alltså jag måste ju finnas med i processen. Ja. Det handlar ju inte om att snika in den i fickan på barnet när det smiter ut, utan det handlar ju om att prata om det vid speciella tillfällen. Ja. Hur funkar den? Vet du det? Jag har förstått på, vi har haft det på jakthundar, dyra fina jakthundar i många år, och då ser man ju vart de befinner sig, så att jag antar att det är ett samma system. Man stoppar i en ficka, man har kopplat till en dator eller en skärm, så du kan se också om den här rör sig. Är barn och jakthundar samma sak? Alltså jag vet inte riktigt hur folk ser på det. Jakthundar är dyra och man vill hålla reda på dem. Mm. För mig är ju barna det dyrbaraste. Fadde, du marknadsför sådana här GPS-er. Ja. Hur många barn har du? Tre. Ska du skaffa dig GPS? För de här tre. Jag har med mig en sånt där. Men ska du skaffa det för dina tre barn också? Ja, det skulle jag göra. Det skulle jag. Du har en med dig. Ja, jag tog med mig en eftersom jag själv använder såna, så att min mamma kan hålla koll på mig. Nej, skojar du? Det är inget skämt detta. Hon har koll. Hon vet att du är här nu alltså. Ja, hon vet att jag är här. Men när ska du släppa navelsträngen? Nej, jag bor hemma fortfarande. Eller fortfarande för tillfället. Så okej. Då är det mammas regler som gäller. Ja. Det här är en liten GPS-sändare som registrerar alltså positionen på personen som bär den, i det här fallet jag. Mm.
Och det den min mamma kan via en dataskärm, alltså en webbsida, följa mina rörelser. Alltså även historiken, allting registreras. Känns det bra? Känns det bra för dig? Du kan ju aldrig göra några snedsprång då. Nej, det blir jobbigt att ljuga, för jag gjorde det sist. Och det... Vad säger dina barn? Hur gamla är dina barn? Den äldsta är... 17. Och vad, är det en kille eller tjej? En kille. Ja, vad säger han? Vill han verkligen ha en sådan i jacka? Nej, det vill han inte. Men vad gör du då? Vi har inte pratat... Det här är så pass nytt, ja. Att vi har inte kommit så långt med den diskussionen. Mm. Vi får en relevant fråga här. Men någonting som glöms bort också, att den har även en sån här överfallslarm. En knapp här som du trycker alltså på överfallslarm. Mm. Och då börjar det pipa i den mobiltelefonen som du själv har... Du får snart trycka i den, för han kommer gå på det här. Ja, men jag förstår inte. Din mamma sitter hemma via en skärm och tittar på det. Det låter jättesnuskigt. Men det jag skulle fråga dig är, från vilken ålder är meningen att de här ska användas? För jag tänker på så här, första kyssen, den här obeskrivliga känslan när man liksom var liten och provade vingarna, springa iväg och känna att man liksom bara hade frihet under ansvar. Ja, men det är barn, unga... Mellan... Du tror ju inte själv på den här idén, verkar som. Jo, jag tror på den här. Annars hade jag ju aldrig varit med och marknadsfört den. Men det här, jag tycker att det här är liksom som kan rädda liv. Alltså det är inte bara för barn, även för vuxna. Man läser ju många gånger sådana som försvinner eller blir kidnappade eller fryser ihjäl i skogen. Och ingen hittar dem. Med sånt här, jag läste senast igår om någon 20-åring som hade förfrusit. Ja, just det. Jag har också läst om killen där. Ja. Eller menar han som har försvunnit? Med det här systemet så hade man kunnat upptäcka den här. Mobiltelefonen, det räcker. Ja, det är GSM. Det har GPS-satellit. Men vi får en intressant fråga här. Vem fler kan spåra den än bara din mamma kan spåra dig? Kan inte jag också sitta och spåra dig? Ja, det är om du skulle stoppa på med den här utan att jag märker det. Ja. Marie Karlsson, du är psykolog. Jag är stum. Varför det? Jag finner inga ord. Och de som känner mig är nog också stumma över att jag inte säger någonting. Nej, alltså jag hörde talas om detta förra veckan och jag trodde det var ett försenat aprilskämt. Jag tänker så här att visst är det jättebra när man lyfter fram sådana här exempel som att någon ligger kanske och dör i någon snödriva och det kunde ha räddat det livet. Men faran med det som jag ser det är att man förstärker något kontrollbehov som föräldrar har idag. Man förstärker en osäkerhet som föräldrar redan har idag. Och man inskränker... Ska inte föräldrar ha det idag? Alltså inte i den utsträckningen som är. Vi kan alltså inte hänga på våra barn fallskärm och hjälm och livrem och hängslen och tro att vi ska kunna skydda dem mot allting. Livet är ju sånt att man ska gå på lite smällar och stötar. Anneli, vad säger du? Ja, jag tycker teknik är fantastiskt och allting kan brukas och missbrukas. Mm. Jag menar, har själv jobbat mycket med tjejer som är ute och rider. Mm. Det är väl perfekt tillfälle, 11-12-åringar. Första gången man ska cykla en sträcka eller... Det får ju liksom bli... Men vad är det du ska ha koll på då? Om hon är ute och rider nu? Ja. Ramlar hon så ramlar hon? Eller vad ja, men är då det? Ligger hon ju där. Ja, vad gör man då? Ska man ta på sig sin stålmannen direkt i någon telefonkiosk och flyga ut och rädda barnet? Jag förstår inte vitsen. Jag tänker väl kanske att man går dit och räddar henne rent fysiskt, för man vet ju inte vad de är. Nej, men om de rider för första gången, då kanske du ska vara med från början. Jag sa inte rider för första gången, jag sa rider ut för första gången. Det ska vi skapa, jag förstår inte. Och hela tiden känner jag träffar på föräldrar hela tiden. Jag har min tvååring, han cyklar på sin lilla trehjuling och vi går där på någon trottoar och en meter framför mig, då blir folk liksom, de blir nästan hysteriska. Vem ser den här pojken? Han är min, jag är precis bakom. Och men gud, du, när du hade ett tv-program som heter Södlund och Bil. Jag tittade på det. Ja, det vet du. Ja. Det vet du. Det vet du. Jag har hört det. Ja, okay. Men i vilket fall som helst så hörde jag en del föräldrar som sa herregud, alltså, de blev ju jättenervösa för du lät dem göra precis som vad som helst. Det låg en kökskniv, det brydde du dig inte om. Nej. Gick du inte för långt där då? Jag vet inte. Samtidigt så var det att väldigt många kommit fram efter det här programmet och mejlat och tackat för att äntligen var det som visade. Många vill ju inte ens skaffa barn för att de tror på den här perfekta ytan. Och jag vet inte, alltså, nu kanske det var också en period med 100 ungar och inspelning och allting. Jag är lite flummig, men jag är också... Alltså, det finns ju en gräns som jag... Jag tänker om det händer ett av dina barn någonting. Tror du inte att det här ändå skulle kännas som...
Ja, en trygghet. Nej. Alltså, jag skulle aldrig... Jag är stolt över att jag litar på dem och låter dem på oss. Och det finns ju ingen smärta, det finns ingen rädsla. Jag tänkte när barnen kommer ut i samhället sen och deras föräldrar hela tiden har lagt på dem. Du ska strax komma in, Axel, först bara. Ja, alltså, jag tänkte på det här, du möter föräldrar ute på gatan när dina barn cyklar och så här. Men det var ändå 68% som sa att de skulle köpa såna här jackor. Alltså, är det en trend att föräldrar ska ha så mycket kontroll över sina barn? Ja. Ja, det tror jag verkligen. Det är deras egna ängslan också, att de läser. Och jag har kompisar som säger att du är så cool och de ska skala clementinerna hit och dit. Och jag kan också läsa liksom 50 böcker och bli ängslig och tänka på det här tiden. Men jag tror inte att jag blir någon skön mamma. Och jag tror att mina barn blir rädda och ängsliga och får min ängsla. Jag tänkte på det, Fadde. Du har ju sett mycket. Du har varit vakt och sett mycket skit naturligtvis. Stureplan och så. Och bråk och knivar och pistoler och sånt där. Gör det inte att du blir för nervös alltså? För att du är för skraj? Nej, tvärtom. Man måste ju släppa barnen och låta dem flyga själva. Ja, men alltså, så som samhället ser ut idag, där liksom, alltså, våldsstatistiken har ju ökat. Det är mer våldsbrott, kidnappningar, röva bort barn. Allting har ju blivit mycket värre. Men där är vi rädd för fel saker, för man ska vara mer rädd för att barnen kan bli överkörda av en bil än att något annat kan hända då. Du har vinkat också. Ja, teknik har jag alltid älskat, men det finns ju bruk och missbruk. Och inte vårt samhälle fullt av krav och press både på oss vuxna, på barn och ungdomar? Var finns friheten att sitta vid en skärm och följa sina barn och allt detta? Det är några unga tjejer här eller unga killar här. Vad skulle ni säga det längst bak? Om er morsa och farsa sa, nu ska du ha en GPS här i fickan så vi vet vad du gör. Aldrig i livet. Aldrig i livet. Vad säger ni andra? Vilken 20-åring skulle gå med på det? Som kan gå vilse ut i skogen. Vem? Men det är inte för 20-åringen. Vem är det för men du tog ju det som och det här är inte meningen att man ska sitta framför en datorskärm, utan det är bara vissa stunder när du släpper ut ditt barn och du inte själv kan vara med. Om du måste kanske städa, diska eller laga mat. Ja, börja. Jag bara tänker, det systemet finns ju redan. Kriminalvården kallar det för fotboja. Exakt. Elektronisk fotboja, är det vad det är? Jag tycker det skapar frihet. För du kan släppa ut ditt barn på en gård i ett borut område. Du vet, du kan släppa ut den och du har kollen. De är inne på det här. Att sätta GPS på en 7-åring. Det stora problemet är bara det här att barn och föräldrar är alldeles för lite tid med varann. Sådana här system legaliserar att man kan vara ännu mer ifrån varann. När jag fick frågan var det, ja men om din 7-åring ska gå hem själv i mörkret, då är det väl jättebra med en GPS eller en mobil. Ja men de ska inte gå hem själva i mörkret. Punkt. Du sitter med en nallebjörn där. Ingen GPS i den eller? Jag föredrar den nallen istället för en GPS i denna nallen. Det här inger ändå trygghet och respekt. Och jag känner bara en sån fruktansvärd rädsla för den här tekniken. För den kan missbrukas av mycket suspekta personer och organisationer. Låt säga nu att någon monterar ett chip i din jacka för att spåra dig och råna dig. Den här tekniken är grym. Mm. Men det är ju en annan femöring. Liksom. Det är en annan femöring i det här, men den kan ju missbrukas. Mm. Där är ju femöringen på det, så att säga. Mm. Det är jag rädd för. Okej, vad vill du säga? Ja, jag tänkte säga att det här personen själv så kommer det sluta väldigt illa. För vad ska vi sluta? För det första så kommer det bli att vi människor kommer liksom bli helt slappa och likgiltiga. Vi kommer liksom strunta i att ta hand om våra barn. Förr i tiden så... tekniken tar över, menar du? Ja, precis. Är det du är rädd för också, Maria? Man kan ju inte köpa sig frihet genom teknik heller som förälder, utan man har ju ett ansvar. Och vad är det barn och ungdomar önskar när de frågar i skolor och så? Hur de önskar mer kontakt med vuxna? Alleli, nu får du verkligen argumentera för din sak. Ja, jag tycker det är att blanda äpplen och päron. Jag tycker ju inte att det ena utesluter det andra. Barn har ju behov av att leka med andra barn och vara ute och ha den. Det är ju bara ett sätt att ha en tryggare miljö. Mm. Och sen att man är med sina barn, det är ju självklart, det är ju grundläggande och jag förstår inte hur det kan ens... Men vi har väl inte ett samhälle idag där vi inte kan släppa ut våra barn så de kan gå själva till och från skolan och leka med sina barn. Herregud, bor vi inte i samma land eller vad är detta? Ja, men jag tycker man läser varenda dag att det händer grejer. Men vad gör det? Alltså händer vad gör grejer? Det? Är det så du vill säga? Nej, men händer grejer. Det är klart att det händer grejer. Men det handlar inte om att man kan Målet är ju är det barnens trygghet eller föräldrarnas trygghet? Är det flera som påpekar? Det kanske ligger någonting i det. Är det verkligen barnen som man skyddar här? Bara fråga Karl-Axel Roslund, du är moderat, sitter i riksdagen eller har suttit i riksdagen. Så här. Är det en politisk fråga det? Jag har inte hört talas om det för en del. Politisk är den absolut inte. Nej. Jag tänker mig att trygga föräldrar signalerar trygghet till sina barn.
du får ju inte signalera ängslan och oro när du sätter på dem den här grejerna. Men du blir mer otrygg när du hänger på det såna här system. Du får mer ångest och oro. Du förstärker det. Det är det som är själva grejen. Det är därför jag vänder mig emot det. Längst bak, du får du ordet. Jag jobbar som lärare. Jag ska bara säga att det är självklart så att det finns fördelar och nackdelar med allting. Men jag tror ändå på den här produkten. När det gäller det här med att säga att en lågstadieklass är ute och orienterar eller någonting, då är det ju en säkerhetsåtgärd som är väldigt bra att vita. Ja, man ser ju vad barnet är, men inte vad det gör. Och det är väl det som är... Okej, Axel. Nu ska vi gå vidare. Nej, vi ska först säga här, hur länge ska barnen bära GPS? Blir det en slags studentfest när GPS-jackan åker av, eller någon som säger. Och när han skriver att barnkonventionens artikel 16 säger att barn har rätt till privatliv, så det här går alltså emot FN. Men det här kan ni fortsätta debattera på svt.se och nu ska vi prata om hemlöshet istället. Ja, det var i början av 90-talet som de hemlösa, uteliggarna, bostadslösa dök upp, framförallt i storstäderna då. Jag träffade själv Thomas 1992. Han var en av tusentals som lämnades i sticket när man tömde mentalsjukhusen. Han hamnade först i ett natthärbärge. Där fick han bo bara ett par veckor. Hans hem blev istället en husvagn på en soptipp. Och han gjorde sin hygien i en container. Om någon till exempel kastar ut en hund, då blir han bötfälld. Men jag har ännu inte sett någon som har blivit bötfälld för att man kastar ut människor. Här hamnade Thomas sedan. På ett skrotupplag i ett schabbigt industriområde i Stockholm. Det här blev hans hem. Några arbetare hittade honom när han sov i en trälåda och lät honom få bo här bland containers och skrot. Och så gav de honom en gammal risig husvagn att bo i. Det är klart att alla svenskar har rätt ett värdigt liv. Och vi har ju en socialtjänstlag som också tillförsäkrar alla den rätten. Så alla har ett värdigt liv här? Det är tyvärr nog inte så, nej. Thomas dog odramatiskt, 48 år gammal, våren 1998. Det blev inte ens en notis i tidningen. Samhället kan glömma honom. Ingen ställdes någonsin till svars. Idag har Hammarby Sjöstad vuxit upp där soptippen låg. 7000 i månaden för en etta. Ja, Thomas han dog alltså 98 och det blev inte en notis. Hur ser det ut med hemlösheten idag, Axel? Ja, alltså antalet hemlösa har varken ökat eller minskat nämnvärt senaste 10 åren. Det handlar fortfarande totalt om typ 5000 personer i Stockholm, Göteborg och Malmö. Tidigare har det framförallt handlat om missbrukare och psykiskt sjuka. Men nu håller gruppen hemlösa på att förändras och det har kommit in nya unga fattiga som inte kommer in på bostadsmarknaden. Och det här drabbar framförallt unga kvinnor, visar forskningen. Bianca Forsberg. Du är en av de här ungdomarna. Du är 18 år. Du har en liten grabb. Vad heter han? Jibril. Du var med i Inside TV3 igår och berättade om ditt fall. Ja. Om vi går tillbaka några veckor. Vad hände dig? Min mamma gjorde illa min son. Mm. Jag fick ingenstans att bo. Jag var tvungen att bo hos kompisar i 3 veckor. Flytta runt varannan dag. Till slut så fick jag hjälp av min vän Ashley Gag och Änglastad och de gjorde så att jag kopplades till en annan organisation så att de kunde hjälpa mig. Jag tar de nycklarna så länge. Om du håller dem så är jag jätteglad. Okej, kom igen. Då började de betala ett hotell åt mig. Medan de betalade hotellet så försökte min mamma kidnappa min son och jag fick byta till ett annat hotell. De startade utredning och utredningen visade att jag tog hand om mitt barn. Och då sa de att nu kan inte vi hjälpa dig mer. Vi kan inte betala mer. Du får gå till medborgarkontoret. Mm. Och de här visade tillbaka mig till socialen. Och så ringde du till socialen och vad sa man där då? Det var det vi hörde tidigare. Ja, nej, men de sa att de kan inte hjälpa mig eftersom att jag tar hand om mitt barn. Då ska jag kunna klara mig själv eftersom jag kan ta hand om mitt barn. Så att beskedet var att du skulle fixa detta själv?
Ja. Det var beskedet. Att jag skulle klara allting själv. Men det går inte att klara allting själv om man inte har en lägenhet och en 10-månaders son. Det går inte. Får jag fråga dig, Abit Undar, du är folkpartist, politiker i Stockholm. Vad säger du om detta? Nej, det jag hörde är oacceptabelt naturligtvis. I Stockholm har vi boendegaranti. Och inte minst när jag hör Bianca berätta sin historia, självklart utifrån lagen, hon har rätt till ett boende. Det svaret jag hörde och själv igår lyssnade, det ställer inte upp på det. Men det är ju det de möter, de här tjejerna och killarna. Nej, men det är alltid naturligtvis jättetråkigt och beklagar att det händer sådana fall, men det är inte acceptabelt. Men det här är alltså, inte första gången jag har gjort sådana här inspelningar själv i slutet på 90-talet. Exakt samma situation, ensamstående mamma fick exakt samma besked i Stockholm att vi är ingen bostadsförmedling. Nej, det här är alltså, inte första gången jag lovar det. Men det handlar om, återigen inte bostad vi pratar om, det handlar om boende i det här fallet. Hon har rätt till enligt lagen att få stöd för sitt boende. Men varför har jag inte fått det då, på 3 månader? Ja, det hon har rätt till. För det hela tiden hör man, det är inte acceptabelt, men det händer ju hela tiden. Det är inte bara mig som det handlar om. Det är jättemånga. Och ingenting görs. Nu är det Stockholm att vi bygger mer än någonsin. Det är det. Jo, men du tittar på barnen. Lägenheterna går ju typ på 8. Hur ska man ha råd med det om man ska klara sig på typ 5 i månaden och köpa blöjor och mat? Men Abit, vad frågar du? Du verkar ju vara en reko-person. Är det ditt besked? Vi bygger nya bostäder i Stockholm. Nej, men, när du tittar på barnen. Det är problemet. Bostadsbrist i Stockholm. Mm. Det är ingen snack om det. Men att Bianca har rätt till självklart stöd för boende, självklart. Vad är det för erbjudande du har fått nu? För det hände väl någonting efter sändningen igår? Oh, nej, jag skulle ansöka om stöd för pengar. Men de sa att det kommer jag inte få eftersom att jag ska klara mig på det jag har. Och vad bor ni nu tillfälligt då? På hotell. Och sen, vad kommer de med då? Nej, det är allt jag vet, att jag ska bo på hotell en vecka till. Socialen förlängde en vecka när Insider ringde. Ja. Så det är allt jag vet. Men om man säger så här då, det finns ju inga bostäder. Det är ju bostadsrätter. Men saken är ju den att de kan ju ta ett andrahandskontrakt åt mig. Mm. Men det säger de att de absolut inte kan. Men får jag fråga, du är kommunalpolitiker i Stockholm, Vänsterpartiet. När du ser och hör detta? Ja, så här, vi har en situation i Stockholm som är väldigt allvarlig nu. Och den, som, precis som du säger, har den varit allvarlig väldigt länge. Och det här är ett gigantiskt politiskt misslyckande för alla partier, inklusive för mitt eget. Men situationen just nu, den är väldigt alarmerande. Vi ser fler och fler unga vuxna som dumpas direkt på härbärgen i Stockholm. Vi ser färre och färre lägenheter som finns att hyra för unga människor. Man har fått en totalt genomsegregerad stad som innebär att flera kommer att slås ut. Men vad gör vi nu i denna situation? Ja, då tycker jag så här, att egentligen så skulle samtliga partier sätta sig ner i Stockholm och fundera. Ska vi sitta så här 10 år till och diskutera? Varför inte ta fram en plan? Ta fram 500 lägenheter. Ja, men hur många planer har ni inte tagit fram? Nej, vi har inte tagit fram en sån plan där man tittar på helheten. Det har ju inte funnits tidigare. Mm. Och det är det vi måste göra. Och där man också frågar varje år, har vi lyckats med det här i fullmäktige? Man plockar upp det som en stor, viktig fråga. Dit har inte vi kommit ännu. Varsågod. Nej, men jag tänkte, nu pratar vi om hemlöshet. Hemlöshet är symptom på någonting som inte stämmer. Det vill säga, många ofta missbruk. I det här fallet du visade 92 till exempel, psykiatriska problem eller andra tunga sociala problem. Mm. Och i Stockholm kan jag säga, under de 2 åren, jag tycker att siffrorna går ner. Vi gör varannan år kartläggning i Stockholm sedan 2006. Mm. Men återigen, det handlar om att man tar fram de framgångsrika metoder så att vi lyckas med till exempel tillsammans med landstinget, kriminalvården, socialtjänsten, att man lyckas. Du får komma in först. Jag tycker alltså, vi bara snackar och snackar fram och tillbaka. Du har varit hemlös. Ja, jag har varit hemlös sedan jag var 9 år. Hemma, lille killen. Bott på gator och torg och sådär. Och jag vet vad hemlöshet innebär. Och liksom, här om man pratar år ut, år in om hemlöshet. Ja, men kom igen nu, klart. Ja, här kan ju samhället inte längre ta hand om. Men lyssna nu på mig. Det byggs massor med lägenheter överallt. Låt dem som har barn får gå i första hand, tycker jag. Det handlar om våra barn som ska ta över oss. Skaffar du barn så fixar samhället nej, det. Då kommer ju folk skaffa barn. Vi har ungdomar också. Alltså, det handlar om att vi måste se till att alla har rätt till bostad, självklart. Men nu handlar det om de som ska ta över efter oss. Mm. Och då ska de också gå ifrån. Axel, du vill in. Ja, så det är fler här som frågar om de kommunala bostadsbolagen. Ska inte de ta hand om de här personerna?
Alltså de kommunala, hela bostadspolitiken i Sverige har ju på något sätt misslyckats också, för vi har tappat de sociala incitamenten för bostäder. Förut var bostad en social rättighet någonstans, nu har det blivit en handelsvara. Mm. Och tittar man på fastighetsbolagen i Stockholm, ja det är också ett misslyckande. Mm. För där måste man vara helt skuldfri, man ska helst ha medelinkomst på 300 000. Men har inte det varit snack och bluff och illusion då? Absolut. Ja, jag ska ha rätt till en lägenhet, vem kan säga så? Ja, men alltså det har funnits sociala incitament i boendet. Det försvann någon gång på 90-talet och sen dess har det kommit ännu längre bort. Så nu hör vi här att i Sollentuna kommun så deporterade de 10 hemlösa i veckan här. Axel, du vet mer om detta? Ja, så det var från en öde tomt där man bodde i husvagnar och man tvingade bort dem därifrån för att de inte hade tillåtelse att bo där. Och något som gjorde det extra starkt var att de fick åka därifrån mitt i en snöstorm. Så det var väldigt mycket medier där och det uppmärksammades. Magnus, du är med oss på telefon. Hör du mig? Ja, jag hör det. Hur många gånger har ni flyttats nu på kort tid? Ja, det är 4 gånger på ett år. Och var bor ni nu? Nu bor vi på Oden, de som har gjort tunnelarbetet här i Sollentuna. Alltså en tillfällig campingplats där? Ja, det är just för arbetarna. De ska ju avveckla den 1 december. Men vad sa de till er? Varför fick ni inte bo kvar i era husvagnar där ni bodde? Ja, det är för att det ska rivas där och göra bostäder, antar jag. Men det är inte ens på, det är inte ens på 10 år, så att tyckte jag att vi kunde bo där. Varför bor ni i husvagnar då? Jag har haft lägenhet och så, men jag kan inte svika någon mer. Jag håller på med allt möjligt och så. Jag kan inte göra det i lägenhet. Och. Du klarar inte egen lägenhet helt enkelt? Nej. Man undrar ju om det inte ska finnas plats för er då. Vi har med oss på länk från Stockholm, Torbjörn Rosdahl, moderat i Sollentuna. Nu har du Magnus med dig på telefon och du har en hel publik. Vad är ditt svar? Ja, först och främst är det oerhört bekymmersamt när man inte kan nå fram till de här personerna som vi faktiskt vill erbjuda hjälp. Erbjuda hjälp? Ni sa att de inte fick vara kvar. De fick inte vara kvar? Ja, vi behöver ingen hjälp. Alltså. Vi vill bara vara i fred. Liksom. Vi klarar oss själva. Ja. Det är precis det här som är problemet. Man kan inte leva helt utanför samhället i Sverige. Nej, det är inte utanför samhället. Ja, du vill ju inte vara med i samhället, du vill vara helt i fred. Och du vill bo där man inte kan bo. Vi vill erbjuda dig att bo där man har campingplatser för husvagnar eller härberge. Och den här marken som du säger är övergiven, ja det ska byggas hus där, men man måste göra markundersökningar och så vidare. Och då måste vi flytta er som då har campat utan att ha rätt att vara där. Men de har ju skyfflats nu 3-4 gånger. Får de bo kvar där de är nu då? Nej, det får man inte, utan vi måste hitta en bättre lösning. Och det här är ju ett problem som är gemensamt för de flesta kommuner i Stockholms län. Men det är ju en camping detta, Hans. Det är ju en camping detta. Nej, det är tillfälligt för vägrallarna som har byggt en vägtunnel. Ja, men vad ska de ta vägen? Ni kastade ut dem då när det var snöstorm mer eller mindre. Jag menar, har ni inga... Jag tycker att det är lika hemskt att kasta ut någon även med högsommarvärme. Ja, men gjorde ju det när det var kallt. Så att, Mycket, mycket tråkigt och beklagligt. Men vad är ditt budskap till människor som då lever på det här sättet idag av olika skäl? Det är att ta handen som vi sträcker fram ifrån det offentliga. Ta kanske bara lillfingret så vi kan erbjuda ett härberge. Då kan ni faktiskt redan imorgon ha en skön säng att sova i. Vad säger du? Ja. Jag är fältarbetare från Göteborgs räddningsinspektion i Göteborg och vi har jobbat mycket med udda boendelösningar för människor. Och att ställa upp en husvagn utan vare sig el, toalett, dusch och såna här grejer, då har vi snart det här fenomenet som vi såg mannen på soptippen för tiden, badar i container och grejer. Vi har haft nu på 2 års tid har vi haft 3 husvagnar som har brunnit ner. En människa har dött på grund av att man har försökt hålla värmen i det här. Men vad är det du argumenterar för då? Alltså Det är ju okej att bo i husvagnar, men det finns ju campingplatser och sådana här ställen att ställa upp vagnarna på. Mm. Men nu har du ju ingenting, nu får de ju inte bo kvar. Nu kommer de få flyttas igen då alltså. Ja, men vi har väl socialtjänst i Sverige? Ja, men där svarar de, vi ingen bostadsförmedling. Ja, varsågod. Vad heter du? Varför har man inte en B-plan innan man liksom kör iväg folk? Varför har ni inte det? Ni bara kör iväg människor. Hade ni ingen plan att ta hand om dem då när ni körde iväg dem?
Sollentuna vill gå i bräschen nu för helt enkelt att se det här duger inte. Vi måste sätta oss ner och diskutera. Och redan imorgon så träffas socialcheferna i norra Storstockholm för att diskutera hur 17 gör vi för att lösa det här. Det här duger inte. Jag är den första att skriva under. Men får jag fråga den då? Skulle ni inte haft den planen innan? Suttit ner och snackat innan ni föste bort dem? De här människorna vill ju inte prata med oss. Då har vi alltså ingen motpart. Det är där vi har problemet. Det är jättesvårt när vi som försöker sträcka fram handen om och om igen. Och man säger, låt oss vara i fred. Och vi får inte glömma bort de kringboende som känner sig oerhört otrygga när Magnus och hans kompisar bosätter sig i bostadsområden nära andra boenden och hundägare och så vidare, jätterädda att gå på sina promenader. Magnus, får jag fråga dig, hur ser det ut där ikväll? Är du kvar på telefon? Ja, vad sa du? Hur ser det ut? Är det kallt? Har ni vatten? Har ni värme? Ja, det är kallt, men vatten och värme och grejer har vi. Jag har varit nere och duschat här i deras duschvagn som de har, ja. Byggjobbarna. Och jag önskar att vi kunde få ha det här kvar ett tag tills de kommer fram med en lösning, för vi kan inte flytta runt. Det finns ingen av oss som har körkort. Du kräver liksom inte en lägenhet, utan du vill bo på det här sättet lite avskild så att säga då va? Kan du förstå folk som har ont av det då? Nej, det kan jag inte. Det är liksom egna idéer de kommer med liksom, att vi är de trevligaste människorna som finns liksom. Vi är helt ofarliga. Är det verkligen så om man missbrukar och knarkar, är man så trevlig alltid då? Det finns ju de som gör det, men jag säger inte att du gör det. Nej, ja, det finns det ju, men det är liksom, de har vi valt bort. Okay. De har kommit i somras massa folk och satt en massa oreda runt omkring och liksom, vi vill inte ha det så. Då måste jag fråga en sista fråga innan jag, nu hör du att ni får inte bo kvar där, då frågar jag dig Torbjörn igen bara, om ni nu föser bort dem imorgon bitti klockan 6 eller vad nu blir, när går ni till jobbet 9 kanske, vad ska ni erbjuda dem då? Vi föser inte bort dem imorgon bitti. Vi måste hitta ett ställe som man kan vara mer permanent. Och det finns campingplatser i Stockholmsområdet. Och om man inte vill bo där, då kan vi erbjuda härbärgen redan imorgon. Sollentuna är en rik kommun. Det är inte pengar det fattas, utan det är att vi måste ha en motpart att diskutera med. Och vi har inte nått fram. Det duger inte. Vi får inte ge upp. Vi måste kämpa vidare att lösa det här problemet. Tack så länge, Axel. Ja, jag tycker inte Tack. Ni ska hota oss med att ta våra grejer och bränna det och kasta det. Har ni, det gjort? Ni gör. Har ni gjort det? Ja, nej, vi hann undan med våra grejer. Torbjörn. Husvagn och... Nej, alltså, det ska vi inte göra. Har ni gjort det, frågan? Nej. Det känner inte jag till. Och det är ju kronofogden som överräcker, men alltså, det finns ju ingen möjlighet att en kommunal tjänsteman skulle gå och bränna upp de bostadslösas ägodelar. Ta reda på det imorgon bitti då. Axel? Ja, när jag funderar på... Karl-Axel Roslund, du är också moderat, fast i Malmö. Du har sagt att det är en skam för ett välfärdssamhälle. Vad har du för förslag? Det är ingen ekonomisk fråga detta här. De lösningar man har idag är extremt dåliga och extremt dyra. Malmös 860 hemlösa kostar 150 miljoner om året. På 10 år är det 1,5 miljard. Tänk vad vi kunde ordna fram lägenheter, subventionerat hyran. Vi har ett eget bostadsbolag. Vi har 1,2 miljarder i kommunkassan. Vi har egna tomter. Allting finns där. Det är bara viljan som saknas. Du ville bygga baracker eller något liknande, va? Det är i det akuta läget. Och så är inte baracker för det har negativ klang. Utan idag finns det bostadsmoduler som håller högklass. Hotell använder det som annex. Vem har varit emot det då? Jag har inte fått något som helst gehör för det. Jag använde 2 timmar och körde runt på min Vespa och fotografera 15 perfekta tomter som har sett upp lintar, hyr in eller lisa moduler. Ja, men ni skrattar inte, det är bra grej då. Och koppla in. Och lös det akuta läget för de här bostadslösa, hemlösa. Man skrattar alltså, åt mig, precis som man gör här. Ja, varsågod. Återigen, det finns hur mycket sån här forskning på området. Mycket komplex problem. Vi pratar om missbruk, vi pratar om psykiatriska problem, vi pratar om tunga sociala problem. Det är inte bara handlar om att vara bostad i sig. Det är väldigt viktigt att diskutera ha med bilden. Ja. Det är bostadslöshet. Vad menar du med det, Rolf? Nu pratar du rakt till hemlöshet är symptom på någonting inte stämmer. Och samhällsproblem. Tunga psykos, absolut. Det kan vara strukturella, det kan vara individuella. Vad det handlar om tycker jag, återigen,
att vi måste vara duktiga. Vi måste vara duktiga på att det vill säga kriminalvården, landstinget, hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Och det har vi, jag tycker att vi fokuserar. Vi försöker tvinga in människor i ett system där 30 000 avlönade jobbar för att hjälpa hemlösa 17 800 människor. Är det så många som lever på detta? Alltså? Nej. Men man försöker pösa in i system jag tycker att vi inte är anpassade för de människorna. Jag tycker att vi har lyckats att få ner i Stockholm, minska. Ändå är jag inte nöjd med det. Självklart, det är utmaning. Vi kollade idag då, Det har inte minskat, säger de. Vi har, i Stockholm vi gör vara någon undersökning. Börje, du har varit med länge. Inte bara minskat. I det här programmet, utan har sagt någonting. Du har engagerat dig mycket, framförallt för de unga tjejerna som råkar illa ut. Vad säger du när du hör detta? Nej, men det var det jag tänkte när jag hörde om Bianca här. Att det är alltså en helt ny grupp som man har förnekat att den här gruppen har funnits förut. Unga hemlösa kallar man det för. Jag säger att det är gatubarn, inte Bianca då, men det finns gatubarn i Sverige. Det har man förnekat. Vi har inga gatubarn. Vi har inga unga hemlösa. Var bor de rent bokstavligen? Ja, de har bott under gatorna i Stockholm. Alltså. Ja. Men de har också bott i källarförråd, hisschakt. Och det här är ett jättestort problem. Men vad jag tänkte säga är att det är inget socialt problem, utan det är enkom ett politiskt problem. För anledningen till att vi har hemlösa, det är beroende på att, ursäkta uttrycket, klantiga politiker har tagit beslut för länge sedan som gör, vi har psykiatrireformen, vi har att man minskar vårdplatserna. Men vad gör vi nu? Nu lever Bianca här med en liten grabb. Vad jag tänkte säga det är det här, att vad kommunerna måste lära sig, det är att en kommun kan inte jobba mot hemlösa i sin kommun, utan de måste gå över kommungränserna för att få. Bianca jag tycker rent ut sagt att det är för jävligt, för att hon har verkligen rätt att få ett boende. Hon har den rätten juridiskt. Bianca, jag undrar hur lång tid allt det här ska ta, för att nu har det här pågått i 5 år av mitt liv. Om de hade hjälpt mig från början hade det här aldrig ens hänt. Ditt eget ansvar då? Ja, mitt eget ansvar. Jag har tagit mitt eget ansvar. Jag är inte kriminell, jag tar inte droger, jag har sökt lägenheter. Jag letar på Blocket varje dag, men det är svårt att hitta. Har du gått utan lägenhet sedan du var 13-14 år? Alltså? Nej, men det har gått fram och tillbaka med socialen. De har inte hjälpt mig, de har slussat runt mig. De har inte sett att det är min mamma som har haft problem. In och ut ur hem. Fast jag inte har hört hemma. Men är det inte så här, om man ska vara riktigt ärlig nu, vad ni än tycker och tänker, som vi lever nu så måste man fixa det själv. Karl-Axel, är det inte så det är egentligen? Det är djungens lag och inget annat. Ja, det bör ju inte vara det, för det är kommunens skyldighet. Det är ingenting att diskutera. Detta är inte ett bostadspolitiskt problem, det är ett socialt problem. Kommunen har huvudansvaret. Det här är ett problem som rör alla människor. Vi ska hjälpas åt alla. Vi ska inte acceptera att andra människor får lida och bo hemlöst. Nej, där håller jag med. Men det finns några som har större ansvar än vad andra har. Och det är vi politiker. Vi har ansvaret för att lösa detta. Som politiker att man inte löser det. Och till skillnad från i Stockholm när du sa det minskar, så ökar det katastrofalt i Malmö. Och jag skäms. Varsågod, där nere. Är det så att alla människor är lika värda? Och att alla människor behöver tak över huvudet? Jag tror inte att hemlösa vill vara hemlösa. De behöver stöd och hjälp. Men det egna ansvaret man har för sitt eget liv då? De har ju också en bakgrund. Ja. Och det handlar om att hela socialtjänsten har på något sätt fått en helt annan prägel. Mer kamrer än social. Jag måste fråga dig, Rolf, du är engagerad och har själv varit hemlös. Jag hade ingen bakgrund innan ni gav mig en. Men det är vi har utsatta barn idag i Stockholm som vi får sämre och sämre hjälp. Och det är för att sedan 90-talet har man skurit ner mer och mer. Alltså vi har en socialtjänst. Men Rolf, du sa ju själv att det finns hundratusentals som står på kö för att få lägenhet i Stockholm. 250 000 står i bostadskön. Hur ska man då kunna få in de här människorna som kanske är stökiga, besvärliga? Idag får man in de här människorna som kallas hemlösa. Ja. Det är bara ett begrepp. Det är ingen speciell människosort. Man för in dem i ett system som är en vårdkedja istället för en boendekedja. Ja, du menar att de ska behandlas? De vårdas för sin fattigdom. Fattigdom. Alltså, i Stockholm har vi ungefär, som jag sa återigen, varannat år vi gör kartläggning. 3000 har vi ungefär hemlösa. Utav de 500 det är... Det är 6000 i systemet redan inbyggda. 500 utav dem det är så...
som akut boende. Mm. Men övrigt har vi blivit trappstegsboende. Absolut att inte. Utifrån, de är inte. Ja, men det är viktigt. Ja, men jag som bor på gator. Men nu är det så här. Du förnekar det alltså. Det är över tusen personer. Det. Det bor tusentals som bor på gator. Det är över tusen personer som är hemlösa i Stockholm på gator. 400 ungefär som vi har i natt. Okej, 4 eller 1000. Vi får sms om att den här diskussionen hörde jag för 10 år sedan. Och nu har vi Folkpartiet, vi har Moderaterna, vi har Vänsterpartiet. Vad kan ni göra nu tillsammans för den här situationen? Då menar jag så här, att det här är en fråga som samtliga partier i Stockholm borde ta ansvar för vi har ansvar för samtliga partier, för vi har låtit det här gå väldigt, väldigt långt. Och det finns förutsättningar att göra någonting. På 5 år skulle man kunna minska hemlösheten ganska radikalt. Om man bygger... Vad ska man göra? Låt henne prata klart. Man skulle kunna sätta sig ner och säga, vad behövs? Ja, det behövs lägenheter framförallt. En annan bostadspolitik. Det kanske till och med Folkpartiet skulle kunna hänga med på. Va? Man kan inte sälja ut hela allmännyttan, för då blir det inga nya lägenheter. Man måste ha en socialtjänst som tar ansvar. Man måste ge människor jobb. Varför inte ha sociala kooperativ istället för härbergen? Det finns absolut möjlighet. Vi kan inte sitta år efter år, majoritet efter majoritet, och säga... Axel Roslund, vad säger du om detta? Även där det finns tomma lägenheter så finns det hemlösa. Så det är inte lösningen att bara bygga fler. Kommunen har pengarna, kommunen har ansvaret. Kommunen har ofta ett eget bostadsbolag. Jag har pratat med dem och sagt, vi bygger precis det ni vill ha byggt. Och jag säger till kommunen, varför i hela fridens namn bestämmer inte eller beställer lägenheter? Sätt igång och bygg på den här gruppen. Varför ska människor som sitter på stolar uppe som aldrig varit ute på gatan bestämma över oss? Ni som är fritidspolitiker, vi känner och vad vi upplever. Ni bestämmer. För att fråga dig, Karl-Axel, du sa att du skäms över politikerna. Skäms du över din egen regering? Nej, jag anser inte att detta det är ett nationellt problem. Det är kommunernas problem. Mm. Du har vinkat länge. Nu får du vara tystare. Nu har du vinkat länge. Jag kommer från Faktum, va? Och tillhör då publiken. Jag vill nu, det går ju ut till cirka kanske 400 000 personer och det är en massa skattebetalare. Sociala skickar ut cirka 1000 hemlösa och betalar 28 000 per person i månaden. Mm, och jag tycker det bör hända någonting här. För varför det går att bygga, det går att komma på en lösning på det här. Tack för ordet. Får jag bara fråga, ni var inblandade i den andra debatten. Vad säger du, Fadde? Du har sett en del också. Vad säger du? Har du någon idé om detta? Nej, jag har... Anna, vad säger du? Nej, men jag tänker på Bianca, det som hon säger. Hon hade ingen social misär innan ni skapade den. Hon har inte... Det pratas mycket om det här, det är kriminella, det är narkomaner, det är stökiga människor. Det är en ensamstående mamma som försöker göra allt för att ta hand om sitt lilla barn. Jag tycker att det är så otroligt tragiskt. Alltså det här när barn är inblandade känner jag bara, det får bara inte ske. Ja, men gör det bara. Lyssna nu på mig. Ja, lyssnar. Nu sitter Bianca här. Ja. Och du är politiker i Stockholm. Ja. Och du sa att det här är inte acceptabelt. Ja, nej, ja, absolut. Vad gör du nu då? Absolut inte acceptabelt. Nu återigen. Vänd dig till Bianca. Jag kan inte hennes titta historia. Titta på mig, titta på henne. Nej, absolut. Jag kan inte din historia. Och det är inte acceptabelt det svar du har fått. Och så går det inte till. Det ska inte gå till så i Stockholm. Det här går inte till. Det går absolut. Ju till. Absolut. Det är inte, men det är inte acceptabelt. Ja. Men däremot det problemet i sig vi diskuterar allmänt. Nej, att, nu pratar du Bianca och inget men annat. Nu är det hemlöst att det inte handlar bara... Men nu är det konkret. Det är inte så homogen grupp. Det finns otroligt många historier. Vad heter din grabb? Bakgrund. Ja. En gång till. Jibril. Vad har du att säga till Jibril? Nu förstår du inte. Men vad är... Nej, men alltså, jag tycker att du har rätt för ditt barn. Nej, men han är stor. Boende. Självklart. Säg bara ett ord. Tyvärr. Dör 100 hemlösa per vinter i Sverige. Dör 100. Det är kallt nu så blir det ännu värre. Hur många ska dö i år? Okej, tack ska ni ha för att ni var med och tittade på Debatt. Vi är tillbaka på tisdag nästa vecka. Vi hade problem med ljudet i tisdags. Det innebär att vi sänder extra repriser på lördag och söndag. Tack för ikväll. Tack så mycket. Precis här hon hittar pappa. När Madeleines pappa får en stroke bestämmer hon sig för att själv ta hand om honom. Det är inte mot hans vilja.
lämna in pappa på ett hem. Men vardagen blir tuffare än någon av dem kunde tro. Jag hinner absolut ingenting mer än att ta hand om pappa faktiskt från morgon till kväll. Hon får ju inget eget liv på det viset. Om vad som händer när den som alltid tog hand om dig plötsligt är den som behöver hjälp. Älskade pappa, söndag i 2. Men om man tänker så här då, att länder som liknar varandra också har lättare för att handla med varandra. Mm, det handlar ju mycket om stordriftsfördelar också, att producera varor i långa serier. Precis, att man ersätter en småskalig produktion för en lokal marknad med storskalig för en global marknad. Och därmed får det betydelse för frihandeln i hela världen. Häng den inte med? SVT ger förklaringen. Nobelpriset 2008. Det hände konstiga saker kring julen. Ingen hittar tomten innan julafton. Vad händer då med själva julen? Man får ta till både gamla och nya metoder. Ja. Och akta sig noga. Och försvinn härifrån innan jag arresterar dig. Om julen ska bli lugn. Är du rädd? Nej. Men något kan ske. Följ med Claes Lager och René, årets julkalender, i både radio och tv. Vad har du Anna-Lena någonstans? Va? Vad håller du på med, Greger? Ligger du med henne, eller? Jag föreslår att de som är för att RBC får anstånd med hyreshöjningen räcker upp handen nu. Ja. Jag finner att läget är oförändrat sedan mötet igår. Beslutet står alltså fast.